Mitt namn är Daniel Svärd och jag är glädjen sitter av med Stefan Sauk. Jag är skeptisk, står det på din t-shirt där under. Men du är optimistisk till livet, för du verkar ha mycket levnadsglädje. På många olika håll i världen. Och idag ska vi prata om skådespeleri. Att okay. agera och att kommunicera. Okej. Okay. Du agerar både med din kropp och med din röst. Använder hela spektrumet av din verktygslåda. Vad känner du att när man ska nå fram till människor, vad är det viktigaste? Att nå igenom bruset. Ja, menar du så här? Eller menar du på en scen, utöver en ramp eller framför en kamera och in igenom kameran till den som tittar? Det är lite olika, fast ändå lika. Jag tror att närvaro är någon slags nyckelbegrepp. Att du också är dig själv. Så att du inte förställer dig själv, utan att du är den du är. Och så att du står bakom det du säger. Därför att om jag säger någonting rakt in i kameran och jag verkligen menar det. Mm. Då brukar det, istället för att spela någonting att jag menar det. Att jag faktiskt gör det på riktigt. Då går det fram. Når det fram. Sen är det ju så här att om du ska vara skådespelare så krävs det lite mer av någonting. För att du ska nå ut. För att du ska också kunna stå emot all den press som är på dig. Dels det tredje ögat där du själv bevakar dig själv. Är jag bra? Är jag dålig? Och sen kollegornas blickar som inte alltid är snälla kanske. Vi lever ju i kollegor och konkurrenter. Ja, exakt. Och sen har du regissören som ska tycka saker om det du gör. Sen har du publiken som tycker om det du gör. Sen har du recensenter som tycker om det du gör. Allt det där ska du så att säga på något sätt bara, okej. Okay. I don't give a shit. In med det och så. Och är det flow som du känner när du, liksom, när du kliver upp och ser? Är det som att kliva in i ringen? I boxningsringen liksom? Är det den här närvaron? Är det en känsla av flow eller? Ja, det måste nog vara det. Vad menar man med flow? Det finns ett begrepp som heter flow där man... Mm. Där det så att säga flödar någonting. Vad det nu är. Någon slags inspiration. Skärpunkten mellan svårighetsgrad och utmaningen. Ja. Och investeringen i prestation. Som ingen kunskap. Att det möts där. Och ja, jag tror att flow måste finnas. Det är för att om du stannar upp. Och liksom knyter dig. Så att flödet stoppar. Då stoppar ju också känsloflödet. Och stoppar tankeflödet. Då stoppar en massa saker som gör att det blir inte någonting av det. Det stannar upp. Det kan också vara ett uttryck i sig att stanna upp liksom. Tystnad, tagning. Ja, typ va. Vad betyder tystnaden på en teaterscen? Det oskrivna ordet. Pauserna mellan orden. Mellan meningarna. Jag tror inte det finns något generellt svar på det. Jag tror att det är olika kontexter. Alltså olika pjäser, olika... Tystnaden, pausen emellan. Det måste ju finnas pauser. Och de måste ju också vara organiska så att säga. För att vi, publiken sitter ju någonstans med ett svar. Alltså med facit. Mm. På, man läser en situation på scenen eller framför en filmkamera. Och vi läser situationen. Vi är människor så vi känner igen mänskligt beteende utanför oss själva. Och vi läser ju och tänker att det här ska ha ungefär den här. Alltså när någonting är organiskt, ett organiskt flöde, flow kan du kalla det för, då känns det bra, då blir vi nyfikna, då tittar vi, då vill vi se, då blir det spännande. Men om vi manipulerar flödet eller manipulerar så att säga det där, då blir det lite konstigt och då blir det hackigt och då tappar vi intresset för det som sker på scenen. Mm. Och när man är på scenen då, en skådespelare utan publik, vad är det för någonting? Skulle du ändå agerat? Ja, men vi är alla skådespelare. Vi skådespelar ju hela tiden. Från det att vi lär oss från början till liksom att, vänta nu, jag kan komma undan om jag ljuger lite grann. Var det du som gjorde det? Nej, det var han.
Alltså vi människor, vi lär oss att skådespela och vi låtsas en massa saker hela tiden. Och du gick på teaterhögskolan i Göteborg. Mm. Är det så att det kan hämma en utbildning? Liksom, kan det ta bort den naturliga ingredienserna man har med sig som barn? Eller är det det man väcker till liv då på ett professionellt sätt när man genomgår en professionell utbildning? Det finns inget generellt och entydigt svar på det heller. Därför att det är lite grann beroende på vad det är för pedagogik som är rådande just på den skolan där och då. Mm. Det har ju funnits idéer på teaterhögskolorna att man ska så att säga ta bort det som är och skapa någonting nytt utifrån det som finns här i dig då till exempel. Det där tror inte jag en sekund på, för du ska inte ta bort någonting. Det handlar bara om att medvetandegöra, därför att vad man ska göra är att lära sig spela på sitt instrument. Och det här är instrumentet, mitt känsloregister. Det som är jag, vad är det som gör att jag är jag, vad är det som gör att människor ser den här personen när de ser på mig, och om jag ska spela den personen, vad måste jag förändra då i mig för att bli den? Mm. Jag menar, om jag ska prata om det här, vi kan lika gärna gå in på föreläsningsbiten här. Det var en väldigt vanlig fråga som man får: tappar man inte bort sig själv när man spelar alla dessa roller? Nej, det gör man inte, därför att man spelar aldrig någon annan. Mm. Man spelar bara sig själv. Någon har sagt att ett barn föds med 100 språk men berövas 99. Mm. Och det är ju en drastisk bild, men det ligger rätt mycket sanning i det. Därför att ett barn är ju fullständigt fritt. Alltså där kan du snacka om flow. Sitter i sin kropp i 90 graders vinkel på golvet i timmar och lajar och ställer sig bara rakt upp. Så här, skulle jag göra det, så skulle jag liksom ta hit en pirra och baxa upp mig och lägga mig på en bår och en kiropraktor. De kan skrika i timmar utan att bli hesa. Växla mellan gråt och skratt på en nanosekund. Så att någonstans, om man bestämmer sig för att bli skådespelare, så bestämmer man sig samtidigt för att återerövra det här barnet. Barnets, alltså den förlorade friheten i sig själv. Jag brukar säga att vi har skapat en tillvaro åt oss där vi inte tillåter människan att få vara människa fullt ut och leva på alla cylindrar som vi gjorde när vi var barn. Det är klart, vi kan inte som barn när vi är vuxna ställa oss i kassan eller köra, jag vill ha mat nu! Alltså, eller göra något sånt där dum! Vi måste ju samverka med andra människor. Mm. Och i den processen när vi lär oss samverka med andra människor och samexistera, så händer någonting. Man börjar ju liksom klippa vingarna lite grann av den här människan. Så att om vi föddes med 32 väloljade cylindrar från början, så de flesta människor tuffar ju fram på 4 rostiga cylindrar från tonåren och framåt och resten av livet. Och försöker hacka sig fram medan... Mm. Vad händer med livet? Vad är upplevelsen? Vad kan vanliga människor då lära av skådespelare? Liksom? Hur kan vi, jag vet att det här är en lång historia, men jag ska dra den till slut i alla fall. Så att återkomma och ha kvar frågan. Mm. För att en skådespelare då, så att säga, när du säger att man väljer då att återskapa eller återerövra barnets förlorade frihet, och man spelar aldrig någon annan, utan jag menar, vi människor, vi man spelar hela tiden sig själv, fast på olika sätt, med olika ramar. Du har liksom en ram. Det här är ramen liksom. Sen häller jag liksom med olika färger där, gör olika motiv där i. Men vi människor, vi är väldigt lika, men ändå olika, brukar vi säga. Det är så spännande med oss människor, vi är så lika men olika. Mm. Det är så spännande. Eller hur? Ja, det är en sägning som du känner igen, eller hur? Absolut. Ja, ja. Och det är sant, vi är det. Vi är väldigt lika varandra, men ändå olika. Vi har samma uppsättning känslor. Alltså, vi har samma rädsla, skräck, vrede, avundsjuka, allt det här. Mm. Allt som finns i mig finns i dig. Mm. Och vice versa. Och dig, och dig, och dig, och dig, och dig, och dig, och dig. Men, precis som ett kaleidoskop. Man kan kalla det en sån här plaströr som du skakar. Titta mot ljuset så här, så ser du en massa plastfacetter, prismor där inne. Som bildar ett mönster. Och så skakar du en gång. Nytt mönster. Nytt mönster. Nytt mönster. Men det är fortfarande samma prismor. Det har inte kommit till några prismor. Men det är samma prismor. Samma sak är det med oss människor. Vi har samma
själsliga prismor, mm. samma uppsättning. Men de är lite olika blandade i ditt fall, gentemot mitt fall. Som gör att du är du och jag är jag. Mm. Min uppgift som skådespelare, om jag ska spela, för det första ett på skolnivå, det är att reda på hur ser mitt mönster ut? Vilka prismor, vilka själsliga prismor är det som är framträdande hos mig? Vad är det som gör, vad ser människor när de ser, det där är, han är son eller han är si eller ja. Eller, och då vet jag, okej, de här. Men om jag ska spela dig till exempel, då måste jag titta, först vet jag hur jag ser ut på insidan och vad som går ut. Mm. Hur ser du, vem är då Daniel? Liksom? Vem är han? Aha, det är de där prismerna. Det är de där som är framträdande hos dig. Då måste jag liksom gå tillbaka till mig själv. Det är de där prismerna. De har ju legat i träda hela livet. För fan. Då får jag ta fram dem och exploatera dem. Mm. Så att därför spelar jag aldrig någon annan. Utan vi spelar alltid... Man spelar alltid sig själv, men olika delar. Så för att vi människor är så oerhört rika och vi har så mycket liv till förfogande i oss som finns att hämta. Så därför kan man säga att det finns också terapeutiska kvaliteter och jobba som skådespelare. Därför du får ju då inte bara tillstånd att leva på alla cylindrarna, starta upp dem igen. Mm. Publiken kräver det, för man har fan med pröjsa biljetten. Mm. Så du ska minsann leverera här. Du ska jävla gråta på riktigt och du ska fan med bli jävligt. Har du själv gått i terapi då, eller har teatern varit din terapi? Jag kan säga svar ja på båda frågorna. Därför att dels har jag gått i terapi i olika faser i livet. Har jag behövt så att säga, använda mig av ett bollplank kallar jag det för. Därför att vi människor behöver det. Alla behöver det. Mer eller mindre. Någon gång i livet. Och gärna återkommande. För att liksom stämma av lite grann. För vi går alltid och funderar. Och vi människor, vi är så jävla gulliga på ett sätt. Det finns något väldigt rörande med det mänskliga livet. De här frågorna, livsfrågorna som vi har. Mm. När vi är 22, 23. Sådär, 25, 24, 18, 19. Där kring. De frågorna. Och det är som upplevelsen av mig själv i livet. Mm. När ska jag få? Mm. När ska livet börja? Och vad kommer det att bli? Yeah. Och vad ska jag göra när jag blir stor? Mm. Och får jag vara med? Får jag inte vara med? Och vem är jag? Ska jag få, vad är kärlek? Och, hur har terapin utvecklat dig som skådespelare? Om jag får bara slutföra. De där frågorna som vi bär med oss då... De frågorna bär vi ju med oss hela livet. Så när jag är 85, det är fortfarande de där frågorna. Aha. Vi ser likadana ut på insidan. Det är bara det här, kötthögen här som degenererar, rostar ihop liksom. Och börjar bli ett renoveringsprojekt. Vi ska byta ett knä, vi ska byta en fot där, vi ska byta det och vi ska ta en höftkula där. Och börja se lite dåligt där, och vara lite taskigt där och så vidare. Så det här, chassit rasar ihop. Men själen, frågorna vi har, det som är jag och vad är livet och när ska jag få? De har vi med oss. Vad fan är det står på mitt kylskåp? Inside every old person, there is a young person wondering what the fuck happened? Vad fan hände? Det var livet som svepte sig. Tjuff! Terapin, har den fått dig att fintrimma dina instrument eller har den liksom kunnat väcka frågorna? Hur har den utvecklat dig som skådespelare? Jag hade förmånen att ha utländska pedagoger. De var väldigt orädda och gick rakt på rödbetan. Och bland annat en amerikansk kvinna som heter Doreen Cannon som var från New York. Som då mina skolkamrater som gick klassen före och klassen efter inte, de vägrade arbeta med henne för de la då, de politiserade henne och det hon stod för. Vilket var extremt korkat och arrogant och övermaga. Därför att vi var elever på en teaterhögskola som skulle lära oss spela på instrumentet. Sen vilket partitur du väljer att spela när du har lärt dig spela på instrumentet. Det kan du göra sen. Lär dig spela på instrumentet först. Sen. Vill du spela det eller du absolut aldrig spela det. Därför att det där det kan jag ställa upp på. Utan det här ställer jag upp på. Det bara där kan vi ju halka in på en diskussion som kan ta timmar här. Men jag hade förmånen att arbeta med henne. Och gick vidare sen och blev storpedagog.
Hon blev chef för Acting Department, RADA i London, Royal Academy of Dramatic Arts. Ah. Mm, du känner till det? Absolut. Ja. Hon lever tyvärr inte längre, men hon tog mig åt sidan faktiskt och sa I want to work very American. Ja. Så först hatade jag henne för att hon var så tuff liksom. Hon gick rakt in och sa, Stefan, what are you doing? Well, I was thinking, oh yeah, you were thinking? What were you thinking? How would I know? You want to be a playwright? Go write a play. Uh-huh. This is for actors. I want to see action here. Okay? Kärring. Uh-huh. Ja. Men sen i trean där så jag gick 3,5 år då man laborerade med ett extra halvår där. Då blev vi väldigt tajta. Hon tog mig åt sidan och sa, Stefan, I want to work special with you. Okay? Yeah. Okej, okay, jag tänkte, just you and me. Mm. Okej. Okay. Och så gjorde hon, det var ju rena sådana här terapeutiska övningar som bara handlar om att knäppa upp revbensspjället och visa. Ah. Ja. Ah. Så att det, hon sprängde ju upp det en gång för alla. Så att sen dess har jag faktiskt haft tillgång till de känslor jag behöver ha tillgång till. Vad kan det ge för råd till unga människor som vill leva av och leva för teatern och skådespeleriet idag? Hur ska man kunna kliva in i den här världen? Börja. Börja skådespela. Sök upp grupper, sök upp skolor. Börja. Mm. Alltså någon har sagt, vill du bli författare, skriv. Mm. Vill du bli konstnär, måla. Mm. Vill du bli ingenjör, bygg bil. Vill du bli skådespelare? Skådespelare. Och vilka talanger ska man ha för att kunna lyckas? Räcker det att vara människa eller vilken uppsättning instrument behöver man ha från början liksom, för att kunna lyckas som skådespelare? Om man ska vara ingenjör, jag var, det är en jag typ var av inne människa. Lite på det tidigare. Ja, idag är vi lever i en märklig värld nu idag där det gäller att ha rätt åsiktsskjorta på sig. Och har man rätt åsiktsskjorta på sig och jobbar arslet av sig för att liksom snickra till en sån åt sig själv så kan man komma ganska långt på det utan att överhuvudtaget ha någon slags begåvning, alltså whatsoever. Och när jag säger begåvning i det här sammanhanget så det måste ju finnas en slags empatisk förmåga att kunna känna in andra människors problem, att kunna jag brukar skryta nej, det ska jag inte säga, det kan inte jag berätta här. De gånger som jag jobbar med elever så jag har alltid, de gånger jag har gjort det så har de kommit in på scenskolan. Så de som jag har jobbat med har kommit in. Jag har inte jobbat med alla, jag har haft tidsproblem med en del. Jag har inte hunnit med, men då har jag inte kanske varit riktigt ärlig och det finns ingen anledning att vara det. Jag tyckte kanske att du kanske ska ut och leva lite grann och skaffa dig en liten ryggsäck här som du har någonting, så du har någonting att dela med dig av. Därför kan det går inte heller att komma och liksom, vad har du att ge teatern? Den frågan är också väldigt viktig. Ja. De flesta är liksom, jag vill inte göra det här. Och sen så tycker man att man ska få. Men vad har du själv att ge? Du måste ha någonting att ge. Och vad är då det? Ja, liv. Det är ju det vi håller på med. Vi ska gestalta liv. Så i den personen som bestämmer sig för att bli skådespelare måste finnas lite mer av någonting. Det måste finnas lite disparata dissonanser. Alltså att det finns någonting som skär på insidan som är... Det måste finnas också en vilja att synas. Det är ju ett... Se mig! Jag menar, det finns... Om du håller ett föredrag till exempel så säger man så jag behöver ha upp någon på scen här. 98 av 100 så... Jävlar, fan satt jag mig på första bänk för. Helvete om han tar mig. Ingen vill gå upp. Så finns det 2 dårar på 100. Ta mig! De blir antingen skådespelare eller präster eller någonting annat för att liksom synas, få synas. Så den drivkraften att viljas att liksom se mig, jag har det här, jag har någonting att berätta. Jag har någonting att berätta, jag brinner av att berätta det här. En författare brinner av att skriva, en målare brinner av att jag måste...
få till det här? Alltså, vad fan gör det? En japan som sitter och glor på ett grässtrå i 10 år och sen så tar han sin tuschpensel och... Ah. Bra. Så att... Jag tror man måste också... ja, jag vet inte, var det svar på din fråga? Absolut, det är alltid svar. Det är mentorer då. Hur viktigt är det, Stefan? Liksom? Och hur får man sig en bra mentor? Knackar man på Dramatens loge eller hur ska man göra liksom för att... Ja, det kan man absolut göra. Ring upp vem du vill. Ta tag i vem du vill. Sök upp den du vill. Man ska aldrig vara rädd för det. Därför att som ung människa kan man tycka att det är, eller att det är inte bara ung människa, det är även äldre. En del blir ju ängsligare och ängsligare med åren. Det är bara fråga. Frågan är fri. I won't die. Det är ingen som man är så rädd för att misslyckas. Det får man aldrig bli. Jag kan tycka, ja, det kan vara viktigt. Det kan vara viktigt med en mentor. Ja, kan du hålla kvar den frågan? För jag skulle säga en sak som är viktig när det gäller skådespeleri. Du frågade vad som behövs. Jag började babbla om att jag tar elever. Kom tillbaka till mentor. Därför att en viktig sak att säga. Jag brukar, de gånger jag har jobbat med elever, så brukar jag vid något tillfälle säga åt eleven att kan du sätta dig på... Ta en stol och sätt dig på scenen bara. Okej, okay, ja. Okej. Okay. Bara ska jag... Nej, bara sitt. Ska jag inte säga någonting? Ska jag liksom inte vara... ska jag tänka på något? Nej, jag ska bara sitta där. Ja, men ska jag inte tänka på något speciellt? Eller ska jag slappna av? Det? Bara sitta där. Bara sitta där. Tyst. Bara sitt. Och så låter jag tiden gå. En minut, 2 minuter, 3. Då börjar man se hur det liksom... Först är processen där. Jaha, vad vill han att jag ska göra? Och det liksom blir det här. Okay. Alltså en process av att leverera någonting, va? Och sen efter 5-10 minuter så, liksom, så börjar det här liksom, då ger personen upp på scenen och släpper taget om att prestera någonting. Skiter upp, bara, men vad fan. Ja, men då sitter jag väl här då, för helvete, så länge du vill, din jävla idiot. Vad fan ska jag sitta här för? Här pröjsar jag pengar för att sitta och hålla käften på en scen. Och då, när den attitydförändringen sker, då märker man det direkt. Och då bryter jag och säger, bra, nu. Nu blev du intressant att titta på. När du sket fullständigt i vad jag tyckte och tänkte, eller vad du tror att jag skulle vilja. När du sket i att prestera. När du går fan i att prestera, utan bara var. Då blir du spännande. För vi... Du är, alla vi människor är spännande att titta på. Alla vi människor är intressanta för andra människor. Och vad innebär det att vara människa, Stefan? Ja, vilka frågor. Ja, hör du, på A svarar jag skogkräm, på B Holmenkollen, C vet ej. Innebär att vara människa? Jag tror att det finns ju en skillnad. Vi är ju en del av naturen. Jag som då är ner och guidar folk i Afrika på savannen bland de vilda djuren. Och jag har gått lite utbildningar för det där också. Vi är ju en del av naturen. Vi räknas till släktet hominoider eller människoapor, så att säga, primater. Teaterapor kanske. Kanske det. Men jo, det finns sådana också. Och vi kategoriseras som däggdjur. Vi föder levande ungar, vi lägger inte ägg. Vi diar, alltså är vi däggdjur. Det vill säga vi är en del av naturen. Men det finns en skillnad mellan oss så vitt vi tror att vi vet. Och det är det att vi kan ju välja att förädla oss. Djuren är mer instinktstyrda, så att säga. Medan vi människor är också väldigt mycket instinktstyrda, men vi har ett val. Vi har ett intellektuellt, alltså ett intellekt som gör att vi kan välja att förädla oss som individer och som varelser, som grupp och som individer. Och det är ju det vi ska göra, kan jag tycka då. Förädla oss på något sätt.
Att växa vidare. Växa vidare, förädla oss, bli bättre. Sen är det att leva. Jag tror att leva, livets i sig vill ju leva. Life wants to live, var en klok person som sa. Mm. Jag tror att vi vill leva. Och vi vill leva så fullt ut och så mycket som möjligt. Och det är det egentligen vi ska göra. Och där måste man göra precis, ha den attityden som den här eleven som man sätter på scenen och ber hålla tyst. Mm. När den till slut ger fan i vad andra tycker. För det är först då du kan börja leva. När du ger fan i vad andra tycker. Skit i vad andra tycker. De kommer att tycka så in i helvete. Och ska du bry dig om vad andra tycker, då kan du inte göra annat i livet. Alltså, sätt en garderob för fan istället och göm dig och dra en kudde över huvudet. Alla kommer att tycka om dig. Och tycka och ha saker och babbla bakom ryggen. Och fuck that shit. Låt dem hålla på. My life is my life. Hur har du vuxit som skådespelare? Den mogne Stefan, vem är du nu jämfört med den unge, strävande Stefan? Du hade en fråga om mentorer innan som vi skulle ta, var det inte det? Vill du spara på den? Ja, men vi sparar den, absolut. Ja, du crescendo på slutet. Ja. Men, jag vet inte. Jag vet inte om jag ska vara den som ska själv sådär. Vi är ju så. Men jag har ju mig själv som instrument, så att jag måste ju kunna babbla om mig själv på det sättet. Är du som en Stravivariusfiol liksom, som blir bättre med åren? Eller? Ja, men så är det lite grann. På ett sätt. På ett annat sätt så rasar ju chassit ihop, så jag kan inte gymma. Så, även om jag tränar mycket och sådär. Så. Svårt att spela Carl Hamilton i den mognare Carl Hamilton kanske. Ja, jag kan spela Carl Hamilton 55 eller 50 eller 48 eller 40 eller 59 eller 62 eller 63. Så det är 15 år upp eller 15 år ner? Typ. Skulle jag nog säga. Mm. Med lite smink och om jag ska gå uppåt. Mm. Ja. Och neråt kanske också. Lite smink. men jag har strukit 10 år av mitt liv. Jag har strukit 10 år. För att det blir vad du tänker. Jag tycker, nej, men jag kan inte tänka på den ålder jag är. Så då stryker jag 10. Hade 10 år som jag har fått ihop 10 år som jag tycker var så där. De har strukit bara. Ja. Det blir bättre kalkyl. Ja, mycket bättre. Man blir vad man tänker, vet du. Exakt. Men hur har jag förändrats? Jo, jag kan ju säga att jag var ju betydligt... jag kan ju tycka att jag var så jävla pretentiös. Men också det var väldigt mycket ett försvar också, att jag var så jävla seriös och sådär. Vi jobbade med Torsten Flink. Och vi gjorde Spindelkvinnans kyss tillsammans, som blev en väldigt, väldigt bra föreställning. Christian Tomner regisserade den på Pistolteatern i Stockholm. Hur var det att jobba med honom? Med Torsten då? Ja. Torsten har ju ett kraftfullt råmaterial, skulle jag säga, som skådespelare. Och där, då var han kanske inte lika vad ska jag säga, medveten om sitt instrument. Så att det kunde bli lite hip som happ, och det kunde bli lite si och det kunde bli så. Men det var alltid intressant på något sätt. Så vi hade ju en deal att före varje föreställning så skulle vi spela igenom första scenen. För att jag så att säga skulle se var han befann sig i världen, i sig själv. Och säga att ja, men bra Torsten, det här är ungefär som igår. Ja, men nu har du lagt till en grej, men den ska inte vara där. Ja, vadå? Jo, den där grejen. Jaha, okej, tänkte jag inte på. Nej, men ta bort den, tänk på det. Så det gjorde vi med Torstens goda minne och med Christians goda minne. Det var Christians förslag att vi skulle göra det också. Och det funkade väldigt, väldigt bra. Mm. Torsten behövde det och jag behövde det också. Därför det blev ett sätt för oss att gå in i den föreställningens värld tillsammans. Och så spelar vi den. Ja. Och som skådespelare, vad är det man ger upp liksom i det livet? Och vad är det man erövrar? Vad är det man får? Vad är det man ger upp? Ja, du ger ju upp kanske om man väljer som jag att vara en fritt svävande molekyl i universum. Så då ger man ju upp någonting som man kallar för trygghet. Vad det nu är för någonting. Att harva runt på en institutionsteater år ut och år in och kriga med sina kollegor om att få större roller än vad de får och få göra fina rollerna och
det kotterierna som bildas och så vidare. Jag tycker inte det är, det tycker jag är att lite grann kasta bort ett liv faktiskt. Sen kan det vara lite grann, det får stå för mig. Andra klarar det mycket bättre och har ett större behov av det också. Mm. Men jag personligen har haft svårt för det. Jag har svårt att ingå på det sättet. Jag har svårt att... Du är en solitär människa. En solitär person, ja. Men jag är beroende av andra människor för att överhuvudtaget finnas till. Utan andra människor finns jag ju inte i alla fall. Så hur solitär jag än är. Så jag är också en väldigt social person. Men jag håller på att svara på en fråga. Vad fan var det? Jo, just det. Vad var det? Jo, nej. Vad man ger upp. Och vad man är. Vad man ger upp. Just det. Tryggheten skulle jag säga. Det är väl den man ger upp. Om du väljer att bli skådespelare. För det är ett ganska otryggt jobb. Ah. Men du, som jag har varit inne på tidigare. Det finns ju kvaliteter med att vara skådespelare som... Där du får syssla med saker som är så oerhört berikande. Ibland så, jag menar, jag har sysslat lite grann med sång till exempel. Jag är ingen sångare, men jag är en skådespelare som sjunger lite grann. Mm. Och sång till exempel är oerhört berikande. Musik, alltså det är ju hälsokost alltså. Du blir bästa manliga musikalartist för Miss Saigon. Miss Saigon, precis, ja. Och att använda sin röst då, du talar i mycket ljudböcker. Ja. Och där är närvaro i luren när man inte springer och man lyssnar på din trygga, man djupa visa. Liksom. Hur använder man sin röst? Hur kan jag liksom få ut krämen ur det instrument som är mig givet? Min fru tycker inte jag kan sjunga. Liksom, men hur kan jag då tala? Kan du inte sjunga? Nej, jag tror det är en... Vem kan segla för utan vind? Vem kan ro utan... Det är klart du kan. Det är bara en övningsfråga. Alla kan sjunga. Vi startar på olika platser bara. Ja, svart på vitt där. Jajamän. Eller ja, någonting. Nej, men alla kan lära. De här musiklärarna som har sagt att du ska inte ta en ton, du är ton, du kan inte sjunga. Det är straffbart. Man får inte säga så. Alla kan lära sig, men vi startar på olika platser. En del startar jävligt långt bak. Och får jobba länge och jobba mycket. Mm. Men alla kan lära sig. Alla. Så hur kan man ta sin egen röst i besittning liksom? Ja, alltså... Att nå fram. På teaterhögskolan, antingen så... Vi människor, om du blir förbannad till exempel, om någonting händer här nu, vad i helvete, vad fan, alltså någonting händer. Ja. Plötsligt så tar din kropp över och sköter det, gör jobbet, då gör kroppen rätt. Ja. Så när du inte tänker på att du ska göra på något speciellt sätt, då sköter din kropp precis det den ska göra och gör det perfekt. Ja. Så att, men sen måste du kunna göra det där medvetet. Och då får du börja lära dig hur du gör det här. Och det finns ju talpedagoger. Och vi hade en del väldigt, väldigt bra på... En som heter Bertil Sandberg som var väldigt, väldigt bra på Göteborgsskolan. På teaterskolan i Göteborg. Så att... man börjar jobba med sin röst helt enkelt. För du håller föredrag i kommunikation. Ja, det också. Hur blir man bättre på att kommunicera? Hur når man fram med sin röst och sitt budskap? Ja, det är ju en föreläsning. Ska vi ta den? Absolut. Kan vara på 2 timmar. Nej. Det finns ju en massa generella saker som vi inte känner till, vi människor. Som, om man lär sig dem. Jag har jobbat med en hjärnforskare. Jag har skrivit en bok faktiskt i... Att tala inför folk heter boken. Han är professor, heter Jan Markusson. Han är en av våra främsta Alzheimer-forskare. Men han har forskat på hjärnan, han är hjärnforskare. Och det finns mycket i vår hjärna som vi inte har en aning om. Som styr oss väldigt mycket. Mm. Och till exempel när människor blir rädda eller nervösa. För att stå, jag sa tidigare att 99 av 100 säger, nej för fan, jag vill stå på scen. Varför då? Varför är vi så rädda för det? Det är också intressant. Why? Och det är ett genetiskt arv. Att vi blir nervösa att tala inför grupp så här, inför folk. Mm. Det är ett genetiskt arv från den tiden vi gick på savannen. Alla vi människor kommer från Afrika. Jag menar, mänskligheten härstammar från en liten population på x antal individer i norra Kenya, Turkana. Det är liksom därom är vetenskapen rätt så överens så att säga. Va? Det finns, man har hittat någon stackare i någon lervälling någon annanstans också. Men
Men mänskligheten som verkar i Afrika, Turkanen, norra Kenya. Och det är en reminiscens från den tiden. När vi går upp på en scen och ställer oss inför människor och pratar så här, då slår hjärnan till det som kallas för amygdala, en del i hjärnan. Det är reptilhjärnan kan man säga. Amygdala är en del av hjärnan som där känslominnen lagras över generationer. Alltså, det är alltså basala minnen som har med överlevnad att göra. Är det här fara för ormar? Ja, precis. Där ska vi vara rädd för reptilhjärnan. Och den slår till. Den trycker på larmknappen direkt och säger get the fuck out of here. Stick. Det här är fara. Det här är ingen bra situation. Och vi vet inte varför vi blir nervösa. Men det är ett genetiskt arv. Vi kan inte göra någonting åt det. Och varför då? Vad var det farligaste som kunde hända våra förfäder på savannen? Som gick där för x antal 100 000 år sedan, upp till 1 miljon nästan. Vad var det farligaste som kunde hända våra förfäder på savannen? Som där de visste som individ att nu dör jag. Det här är, nu kommer jag dö. Det är bara en fråga om tid. Vad tror du det var? Ja, kanske när lejonet röt bakom örat. Ja, fast grejen är den att vi människor har ju klarat oss. Så låter ett lejon. Ja. Vi människor har ju överlevt genom att hålla ihop i flock. Ja. Vi har inga stora hörntänder, vi har inga stora klor, vi har inga stora muskler. Vi springer inte speciellt fort heller. Vi blir frånsprungna av en buffel, av en flodhäst. En elefant hinner i kapp oss också. Så att vi är rätt dåligt rustade. Men däremot är vi smarta. Och vi har överlevt genom att hålla ihop i flock. Så vi är flockdjur. Så vad tror du är det farligaste som var lika med döden för våra förfäder? Att bli lämnad på egen hand. Exakt, att bli utesluten ur gruppen. Och då kan man tänka sig att då visste man att nu kommer jag dö. När gruppen säger, we don't want you. Ättestupan. Ja, precis. Fast då fanns inte det ättestupan. Och då undrar man vad det har med dagens verklighet att göra när jag står på en scen och står framför en grupp människor eller i en föreläsningssal och jag har 100 personer som lyssnar eller 300 personer som lyssnar. Vi blir uteslutna i gruppen och situationen ser ju likadan ut. Ah. Jag menar, om någon på savannen sa för 800 000 år sedan att du får inte vara med, get out of here. Ah. Den personen, det ser likadant ut. Här står en ensam jävel på scenen eller framför vid podiet, stackare, och där hela flocken som sitter och tittar. Då säger hjärnan, det här är inte bra. Det här är en dålig situation. Du kommer bli utesluten nu. Det här är en uteslutning av flocken. You're gonna die. Det är därför vi blir nervösa. Och bara kunskapen om den lilla detaljen, att det här, för vi tror ju alltid att det är fel på oss själva personligen, att det är mig det är fel på. Jag tycker att alla andra är så bra, de blir inte nervösa, varför är jag så dålig, varför ska jag bli nervös, vad dum jag är, vad dålig jag är, och lalalala. Och så blir det snöbollen blir större och större. Vilket är väldigt, väldigt dumt, därför att det är inte ditt fel eller ditt fel. Det är vårt mänskliga arv från den tiden. Hur kan man lyckas då? Föreläsarbranschen i Sverige, det är 7000 föreläsare som försöker liksom slåss om att inte hålla föredrag. Och hur kan man liksom excellera? Hur kan man växa till att bli TED-talkare liksom? När man överkommer sin rädsla, hur växer man som hur man offentlig, kan bli, vadå menar du? Kommunikatör. När man kliver upp på scenen liksom, hur når man ut med sitt budskap? Ja, vi var inne på det lite grann tidigare. Det handlar ju om att tro på det du säger, inte vara rädd, inte förställa dig. Man tror ju alltid att man måste liksom vara någon annan, att man inte har rätt att stå där. Man ska våga skita i resultatet. Alltså och det handlar om förberedelse, förberedelse, förberedelse. Du ska vara så förberedd så du kan det du ska säga utan och innan till baklänges som du så växer i natten. Men sen när du väl går upp på scenen, då ska du ju ge fan i ambitionen. Då ska du ju sparka i röven och ge fan i resultatet. Då blir det bra. Stefan, din första minne av skådespeleri, när du agerade eller drömmen om att bli skådespelare, var finns det i din barndom? Jag vet inte. Jag tror
Jag har nog inte tänkt på det sättet, men det jag har fått kontakt med gamla klasskamrater nu på senare år. Och då berättar de, jag vet inte om de så att säga nu med tanke på hur mitt liv har gestaltat sig, att de så att säga efterkonstruerar, men de vittnar om att jag liksom var väldigt mycket teaterapa liksom, och ju roade och höll på och sådär. Härmade och lalala och sådär. Okej. Och roliga timmen så jag kommer fan inte ihåg det. Jag kommer inte ihåg det själv. Märkligt nog. Jag kommer ihåg vissa saker. Att jag höll på att omkomma efter att vi hade sett en Kalanka-film, jag och min pappa. När jag var väldigt liten, för att då härmade jag Kalanka i baksätet på bilen. Oj. Och på den tiden så satt man ju inte fastspända och sådär. Man knappt fanns säkerhetsbältet i bilarna. Och det körde, alltså var ju vänstertrafik på den tiden. Och så svängde han i en vänsterkurva på Blasholmen var det inte, utan det var på Riddarholmen. Ja. Man kunde köra på det sättet där, bil över och svänga vänster in. Det fanns en bilväg där, den är borttagen nu och det är spåren som går där. Men en av dem var att man kunde köra bil där på den tiden. Och då i den vänstersvängen där så när jag hoppade runt och härjade i baksätet och härmade Kalanka. Ja. Så lyckades jag slå till dörren på något sätt så att den gick upp och jag ramlade ur bilen under gången. Ja. Så att, och jag rullade ut i gatan och hade det kommit en mötande bil då så hade vi inte suttit här. Då hade du suttit här med någon annan. Ja. Så det fanns väl någonting sånt där som men det har vi, jag har aldrig på något sätt, om jag ska försöka förklara det där så är det med att jag använde mig av film för att lära mig saker om livet. Alltså i skolan så får man ju lära sig en del saker, men de viktiga kunskaperna om livet får man ju inte lära sig i skolan. De får man ju lära sig någon annanstans. Av livet, liksom utanför skolan. Jag valde att se film. Se väldigt mycket film. Mm. Så jag hade en äldre kamrat som jag tränade i karate med när jag var, började träna när jag var 16. Mm. Och han var också filmintresserad. Så vi gick väldigt mycket på filmklubben, hette Cinemateket i Stockholm. Som hade då månadsprogram där du kunde se 4 olika filmer per dag. Eller till och med mer. Olika serier. Du kunde ha en regissör en månad. Du kunde ha en Franska vågen en månad. Och så så att jag såg väldigt mycket film. Men jag hade ju ingen tanke på att bli skådespelare då. Det var för jag körde taxi extra efter lumpen för att liksom tjäna pengar. Mm. Och då var det en kille som körde taxi som sa att han, som jag var kompis med, som sa att han skulle pröva till att söka in på Statens scenskola som det hette på den tiden. Mm. Jaha, vad fan är det för någonting? Ja, alltså man blir skådespelare. Jaha. Finns det en skola av det? Ja. Jag hade ingen aning. Ja, visst. Statens skola. Jaha. Hur gör man det då? Bla, bla, bla. Det är så, fan, kan han det? Så, fan, kanske jag kan också. Alltså, sen körde jag en... det där satt ett frö i mig som jag funderade mycket på. Och sen så körde jag en kvinnlig skådespelerska. Nu har jag glömt. Jag kommer inte ihåg vem hon var. Sent en natt hon skulle hem. Det är jävla synd att jag inte kommer ihåg det. Att jag liksom inte kan erinna mig vem det var jag körde. Och så hade jag baksett i alla fall och så sa hon och frågade vad jag gjorde. Jag körde extra och sådär. Okej. Frågade hon, skådespel. Jaha, okej. Hur blir man det? Så jag, blablabla. Ja, vadå? Så började jag berätta. Och, blablabla. Och sen så sa hon, funderar du på det? Ja, skulle man inte säga, ja, kanske. Ja. Hur gör man liksom? Det bästa är ju om du kan jobba som statist, sa hon. Ah. För då ser du vad jobbet är. Då ser du vad det är för någonting. Du blir statist på Dramaten. Ja, alltså, jag gick dit och sa att jag vill bli statist. Ja. Men när jag såg pärmen där som var jättetjock. Och så fanns det en pärm till för manliga statister. Då tänkte jag, där kan jag sitta till jag ruttnar. Då får jag ingen svar på mina frågor. Så då frågade jag om jag fick sitta med och titta på hur jobbet går till. Hur går det till? Hur funkar det liksom? Vad gör man liksom? Och då fick jag göra det. En regissör som heter Lars-Göran Karlsson som sa ja. Och sa, visst för fan, kom igen bara. Och då... på måndagen så var jag bara... puff, satt jag bredvid honom i registolen eller i salongen också. Så skulle han börja repetera en pjäs av Tom Stoppard.
Kände du då att det här är liksom det du är ämnad att vara, att göra? Jag tror att jag aldrig har känt så riktigt. Det har jag nog... Jo, kanske. Snarare, det här vill jag göra. Mm. Sen var ju det, nu hade jag sett så mycket film och liksom, jag hade kanske idealiserat skådespelarna och alltså lite grann, för att det var en jävla massa illusioner som försvann. Mm. Jag tänkte att de här människorna måste vara klokare än alla andra dårar ute i samhället. De här har ju liksom gjort, varit med i de här fantastiska filmerna, de har gjort de här fantastiska saker. De måste vara lite klokare än de andra. Men ja. Det hade jag ju fet fel, kan jag säga. Så det var en pers. Och bli vän med det. Att det liksom inte var så. Att kunna ta plats som du gör. Liksom, både din aura. Är det något som har vuxit fram under åren? Eller är det någonting du har burit med dig liksom, som ungdom och framåt? I don't know. Det vet jag inte. Om det har vuxit... Det här kraftfältet, liksom, din röst och din... liksom intonationer, men du har en viss är runt omkring dig, du har en dragningsfält, liksom en liksom viss magnetism. Har du bara funnits med dig hela vägen? Vet du, kör du taxi också? Det vet jag faktiskt inte. Det vet jag inte. Mm. Kanske. Du frågar jag gör med klasskamrater. De och sen då efter så kommer du in. Du började jobba på Stockholms stadsteater. Just det, på teaterscenen. Just det, precis. Efter Göteborg, utbildad i Göteborg och verksam i Stockholm. Ja, jobbade ett halvår också, lite mer drygt, på Göteborgs stadsteater. Och sen flyttade jag till Stockholm, eller hem till Stockholm igen och började jobba på stadsteater i Stockholm. Och det här rör sig liksom mellan teaterscenen och sen så över i filmvärlden då. Mm. Du i lagens namn och sammansvärdningen med två av dina första filmer. Mm. Hur, vad är det för likheter och vad är det för olikheter mellan de två olika plattformarna? Liksom? TV-mediet, filmmediet och teatern. Det finns ju en väldigt väsentlig skillnad. Det är ju det att teatern, det är ju en chans. One chance. Du har liksom, det är bara en tagning. Mm. Du får inte, kan inte göra om den. Det är klart du kan liksom, shit, jag kommer av mig här, sorry, jag vill göra om det här. Eller varför? Nej, men det här var ju helt fel. Vi börjar om. Alltså, det sker inte så ofta på teatern, utan då bryter det ju en illusion också. Alltså, men det kan, du kan ju jobba med det och leka med de där illusionsbrotten också. Ja. Alltså, det är en hel teaterestetik som handlar om att man liksom bryter den där illusionen av fjärde väg och att det händer någonting. Ja. Bräsch till exempel, förfrämdung. Ja. Att man går ut och pratar liksom direkt i publiken. Med teater. Men det stora skillnaden är ju att på teatern har du en chans. Mm. Det är en föreställning mm. Ikväll. Och den är en tagning, punkt. Mm. Och när det börjar så börjar det. Då är det bara åka. Mm. Film är... Vi kan ta en till tagning. Mm. Vi kan ta en till igen. Vi kan ta en fjärde, vi kan ta en femte. Mm. Och när vi klarar den här så då ska vi flytta oss dit bort och ta nästa del av den här bla bla bla. Mm. Och så vidare. Så det är nytt hela tiden, medan teaterscenen är där man gör samma varje kväll. Fast det är ändå inte samma, därför att det är ungefär som att åka en slalombacke med portar inställda. Du åker ju aldrig två åk exakt likadant. Utan de ser lite annorlunda ut. Tror känns lite annorlunda också. Är det liksom, men vinkännare, många säger sig känna massa smaker i vin som den själva kanske inte riktigt gör. Hur är det med teaterpubliken? Kan den uppskatta nyanserna liksom av det stora skådespeleriet? Eller är det bara en viss del, ungefär som de som lyssnar på opera liksom, som kan ta ut de där, kan märka av det fulla registret? Jag tror att om en publik är inte är, har något... Först ett, talar samma språk. Jag menar, vi spelade en föreställning för, vi visste inte om det, av Miss Saigon. För en helt finsktalande. Och vi fattade inte det. Vi tyckte bara var så jävla konstigt att det var så stumt där ute. Det var betong där ute. Det var ingen reaktion överhuvudtaget. Jag tyckte, vad fan är det här? Vad är det för fel? Vad gör vi fel? Eller inte? Vad fan är frågan? Innan vi fattade, shit, just det, Silja Line, abonnerad föreställning. Det är en finsk, de kan inte prata svenska. Nej. De fattar inte vad vi säger. Nej. Du sjunger, det är som en opera, det är bara sjungen text. Men det är ändå på svenska.
Vad sa vi? Du vågade utmana dig missa igång. Alltså att då, det var något jag skulle svara på. Skillnad mellan teatern och filmen. Ja, men det är det som är skillnaden. Att du har en chans på det bara på teatern. Medan på filmen kan du ta om och ta om och ta om. Skådespelarmässigt är det i princip detsamma. Det kräver samma autenticitet, tycker jag. Du kan ju skilja mellan då förevisande skådespeleri eller gestaltande skådespeleri. Det jag pratade om tidigare här med att vi har samma prismer och att jag egentligen spelar mig själv. I alla, för jag har liksom inget skådespelarhuvud jag kan ta på mig när jag kommer till teatern och ta bort mitt privata huvud och liksom från mitt skådespelarhuvud nu är jag skådespelare. Så funkar det inte, utan det är ju det här. Så känslan av, eller kravet på trovärdighet är ju lika stort. Mm. Fast det är större, måste jag säga, när det gäller film. För filmkameran är väldigt avslöjande. Du kan inte fuska. Det finns ju kollegor i min som är väldigt namnkunniga kollegor som faktiskt fuskar framför kameran och tänker, hur fan kan de komma undan med det här liksom? Men det går liksom inte. Vi ser fusket. Kameran ser fusket. Den blir väldigt den har ett större krav på autenticitet. Men man ska ju också vara vän med den här. Det här är ju ens absolut bästa kompis. Älskarinna. Vad har du för styrka som skådespelare? Och vad kan du ha rum att kunna växa och bli bättre framgent? Har du någon brist som du kan rätta till med kommande decennier? Massor. Jag vet inte. Jag är så jävla självkritisk så att jag har rättat till allt, tror jag. Ja, det tror jag nog. Jag vet inte. Ser du då på de här filmerna efteråt liksom, tänker, shit, där ska jag gjort sådär istället då? Ja, jag brukar ju faktiskt titta på dagstagningar för att se att det... Men jag tittar med en slags professionell attityd att se att det där ville jag få fram. Ja. Fick jag fram det? Ja. Ser jag det? Ja, men jag ser det. Bra, det blir bra. Och också för att kolla att jag inte har några avarter för mig. Några tics eller några såna här saukprylar för mig. Som jag liksom kan tycka att nej, men du ska nog gå lite annorlunda. För att det ger... Så det är bara att titta. Liksom, det är fast som en konstnär som tittar liksom, på en tavla. Han håller på med i olika ljus här för att se... Nej, men det här är... Det där är bra. Det där är bra. Ja. Det är den nyansen jag vill åt. Vågar regissören liksom gör det med dig också? Att, ja. Att Sauk, nu får du dämpa ner på det där. Liksom, ja. Sådär. Regissörer kan bli lite skitnödiga och tycka att nej, men jag skådespelarna faller sig i dagstagningar. För då blir de bara knäppa. Och då tycker de att skådespelare blir så självupptagna att de liksom, nej, men gud vad jag ser ut och nej, men åh, vad jag ser ut och men, och sen kommer en massa krav på sminkavdelningen att men, ha mera sånt, nej, men du ska inte ha det, du ska vara sån. Det är sån vi vill ha dig, det är därför du har fått rollen, så skiter du där. Och det är klart det finns den typen av skådespelare som blir väldigt och det är ju inte det är inte det vi håller på med. Nej, utan och, man ska ju titta på det utifrån ett det här att du vågar gå över, du blir musikalartist och du får pris för det också liksom, guldmasken med Saigon. Just det. Hur vågar man kliva in i en sån grej liksom? Du hade tilltro till din egen röst. Nej, det hade jag verkligen inte. Nej, absolut inte. Först tänkte jag, vad fan, nu har de ju slagit sig där uppe på Söder. Eller så har det gått en gasläcka där uppe. Eller, vilket jag trodde, det är blåsningen. Alltså dolda kameran. De ska blåsa mig. Det är det. För jag visste att de hade försökt någon gång tidigare. Då hade jag fått reda på det via då folk jag känner, så jag hade liksom lite bra intel där. Och jag trodde att det var så nu också. Så att de frågade om jag kunde komma på fredagen, som då var bara dagen efter, så nej, fan, jag måste ha helgen på mig och klura ut det här så jag hinner ta reda på att det är liksom dolda kameran. Eller blåsningen rättare sagt. Så jag sa, nej, måndag, jag kan gå på måndag klockan 3. Då bör jag kunna ha tagit reda på att det är blåsningen. Men fram till måndagen klockan 3, då hade jag liksom snackat med flera som sa, nej, jag tror faktiskt inte det. Nej, jag har inte hört talas om någonting. De där jävlarna, de talar inte om det för mig. Så att nu är det förmodligen skarpt. Så att jag tänkte att jag åker upp, mig ska de fan inte blåsa. Så jag hade åkt en motorcykel upp, hade på mig hjälmen när jag kom upp, Peter Lejon. Hade visiret nere,
Och gå in och säga hej, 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 hej. Och börja titta efter kameran direkt. Så, ja. Och det blir så lite konstig stämning i rummet. Så liksom, ja, så det går ganska, det går inte lång tid innan jag begriper att fan, det här blir jättekonstigt. Det här är ju på riktigt. Så jag sorry, jag trodde det här var blåsningen. Det var därför jag hade hjälmen på mig. Ja, nej, nej, det är det inte. Så det var norrmän där och det var allt möjligt. Så att, och sen så kom vi på det att jaha, Miss Saigon. Jag hade inte sett den, så jag kunde inte storyn, jag kunde inte musiken. Jag tänkte, fan shit, jaha, men vad? Och då förklarade de för mig, nej, men den här rollen som är då huvudrollen, The Engineer som det heter på engelska, eller fixaren som den blev, det är ju Halliken. I pjäsen och den rollen är skriven för en skådespelare som kan. Det var Jonathan Pryce tror jag som sjöng originalet. Och han är ju skådis, han är inte sångare. Och då förstod jag, det är en skådespelare som kan sjunga lite grann som ska kunna göra den här. Ja, men då kanske vi kan snacka om det. Och så sa jag, men jag måste få gå den någonstans man kan gå och titta på den. För att jag ser, jag kan inte läsa noter, jag har aldrig lärt mig det. Så jag vet inte, jag kan läsa librettot, ja, men det är, jag måste ju, vad är det för sånger? Ja, men det går i London, ja, men då åker jag över på tisdag och, eller så fort jag kan och tittar på den, så bestämmer vi därefter. Vilket jag gjorde då, och de kollade bara mitt register, så jag, vem kan segla för utan vind? Som fast i olika tonarter, för att se vad är min lägsta och hur högt kan jag komma? Och då liksom sa de, ja, men det här, din röst klarar det här. Det hör vi nu när vi har liksom gjort vem kan segla för utan vind i alla möjliga tonarter. Så att det är ingen fara, rösten finns, den filar vi bara, sen kör vi. Okej, fine, tänker jag. Jag vill i alla fall se, jag åkte över och tittade på föreställningen i London, och då ser jag att han som, den snubben som gjorde rollen som the engineer, fixaren då, där, han höll inte ut de här tonerna, som de här långa vibratotonerna som du måste ha en tränad röst för att klara av. Utan han liksom bara, what's that I smell in the air? The American dream. Istället för the American dream. Det gjorde han inte, utan han bara sa sweet as a new millionaire. The American dream. Jaha, tänkte jag. Kan man göra så? Man klipper tonerna bara. Fan, då är det ju skitenkelt. Men då kan vi köra. Och så på den vägen var det, så då sa jag, för fan, vi åker. Vi kör. Men sen, just med tanke på att jag inte var kunnig när det gäller musik, så jag kan inte läsa noter och sådär, jag vet inte liksom, jag förstod aldrig hur svårt det där var. Och det var det som gjorde att jag klarade det så bra. För att jag fattade inte hur svårt det där var, för det är en väldigt svår roll. Musikaliskt sett. För att när Chris och Kim och det här kärleksparet sjunger, och när John som är Chris kompis sjunger den här, de är boidoj barn som i skam har fötts i krig som livets damm och så vidare. Och sen, den går ju högt som fan sen. Den följer en logik. Musiken är med och stödjer. Medan när jag kom in på scenen, då var det som att någon slängde ner en basket. Tre basketbollar i orkesterriket. Då skulle jag in och sjunga liksom, se prinsessan länge sen. Och så det var ju, jag fick gå på hörselminnen och sådär och övade och repade och övade och repade och övade och repade. Jag hade mitt system att liksom hitta den där. Men jag fattade inte hur svårt det var. Men det gick bra. Du vågar kliva mellan genrerna. Jo, men det, jag har inte varit rädd för det. Jag tycker det här liksom, jag har inte varit rädd för det. Vad är det opröver? Vad är det som finns kvar att pröva för dig? För mig? Att regissera. Jag har gjort det, men inte så att jag har satt mitt namn på regi Stefan Sauk. För att det som är min stora styrka som regissör, och som jag har fullständigt förtroende för mig själv, det är att få skådespelarna att blomma. Att skapa de förutsättningarna för det som ska ske i kameran, i bild. För att du själv har varit, eller vad är det som gör det jag bra? Jag har alltid varit intresserad av pedagogiken. Inte för att jag ska liksom vara pedagog, nej. Det ska man inte vara när man är regissör. Men
känslan för dramatiken i bild, vad som händer mellan de här två personerna, var ska de vara i rummet, hur ska sceneriet se ut, hur filmar vi det här fräckast, hur gör vi det här mest trovärdigt, hur gör vi det här, var ska vi få känslan, hur ska vi liksom skapa så att det blir verkligen att, och det, att skapa det som händer mellan människorna, i människorna framför kameran, det är min grej. Sen vilken glugg vi använder, vilket objektiv vi använder, hur vi ljussätter, det är en fotografs ansvar. Mm. Så att jag måste kroka arm med en väldigt, väldigt bra fotograf. Så är... Du som förälder då, sådär, och som lärare, och hur får man barn liksom att kunna fullt ut få använda sin ådra av det teatraliska? Hur kan man liksom inspirera och motivera ungdomar till att agera? Alltså jag tycker ju någonstans att man skulle införa teater, kunskap i skolan från början och ha det hela vägen igenom ett par timmar i veckan, för att det är ett av de bästa sätten att lära sig dels empati, förståelse för andra människor, varför gör han så, vad tänker han när han gör så, vad tänker hon när hon gör si, och vad menar hon egentligen. Och vad handlar det här om? Det här som vi är så bekymrade om. Jag menar, vår hjärna är upptagen av hur vi ska liksom kriga oss fram bland människor och hantera andra människor och hantera oss själva. Så det är ett av de bästa sätten att lära sig de där kloka sakerna om livet. Så därför skulle man ha det. Men jag tycker, för att säga till unga människor, börja på en teaterskola. Ta klasser. Börja agera. För att eller sjung, lär dig sjunga. Det är också ett alltså man uttrycker sig själv på något sätt. För att det ger någonting. Och tack för att du har gett oss så mycket här idag. Och lycka till nu i registolen. Du får vara lite en annan stol, sån här med hopfällbar. Amen. För dig nästa gång. Hjärtligt tack. Tack.